luft. Sista metrarna. Jag bröt armen, tror jag. Välkomna tillbaka till Splash. Programmet där 24 deltagare tävlar om 50 000 kronor och den åtråvärda Splash-pokalen. Det var många som fick kämpa i förra kvartfinalen. Ja, jag var väldigt orolig för mångas hälsa till och med faktiskt, om jag ska vara ärlig. Låt oss ta en titt på hur det gick. Han tar sig fram på 13 sekunder, kastar sig över och ramlar, men upp snabbt som fan på fötterna igen. Va? Nu ska vi se, där ramlar han i vattnet. Oj, nu ramlar han till. Jag förstår varför jag håller på med styling. Nej, där fastnar hon i nätet i taket. Du är i semifinal, du har den näst bästa tiden idag. Hej där, grattis. Ja, de mådde inte så där jättebra. Nej. Och jag är ganska glad att solen inte står så här högt på himlen, att det faktiskt är kväll nu i den sista kvartsfinalen. Ja, jag håller med. För annars hade jag nog också legat utslagen. Men vi har en stark line-up. Det har vi. Och vi kommer veta vilka som är i semifinal efter detta programmet. Jag tycker att vi går och snackar med dem på en gång. Ja, jag är taggad. Nu kör vi! Kör vi! Boom! Hej, det är Fontes här, Fjärdekul Möller från Karaktärer. Jag håller på med humor, skådespeleri och musik. Kanske vet vem jag är från Lovet, Mehmet, Mio, Roffe, ja, you name it. Jag ska vara med i Splash nu 2020. Och jag tror att jag kommer vinna för att jag är kreativ. Och jag kommer göra det med humor också, göra att det här blir kul. Jag siktar på under 2 minuter. Vad tror ni om det? Vad jag kommer göra med pengarna? Jag vet inte, kanske spara till mitt hus? Och det är väl det. Så kör jag då. Ciao! Tjena, mitt namn är Sebastian Tadros. Jag är 23 år gammal och jobbar som artist och som DJ. Och jag håller på med YouTube och filmar mitt liv och sånt där. Min taktik inför Splash är att köra all in. Alltså det är rakt in i kaklet, säger man så? Rakt in i kaklet. Ja. Det som gör mig till en stark deltagare är nog att jag är jävligt snabb. Alltså jag är fett smidig. Eller, nej, jag är inte så smidig, men jag är snabb i alla fall, så det är ju bra. Min värsta konkurrent tror jag är Karaktärer. Alltså jag har spanat in honom lite och han verkar riktigt duktig på det här faktiskt. Om jag skulle vinna 50 000 i Splash så skulle jag tävla ut dem på min kanal. Så rösta på mig. Eller jag hoppas jag vinner. Tjena. Nu kör vi. Tja allihopa, Vlad Race heter jag. Jag är 27 år gammal. Jag är youtuber, artist och en housewife. Min taktik i tävlingen är att andas. Ja, om jag vinner pengar nu, jag kommer köpa donken till mig och mina bröder och sådär. Vi ska käka med. Nej, men för hus. Hus vill jag köpa i framtiden. Så. Jag tycker det är en fantastisk satsning. Sjukt grym tävling. Jag ser verkligen fram emot att vinna det. Och vinner jag inte, ja, då var det kul att tävla. Så jag önskar lycka till alla deltagare. Nu kör vi. Hej allihopa, mitt namn är Theo, jag är 15 år och ska då vara med i Splash och jag håller på med TikTok, jag sjunger och jag dansar. Så att jag ska då vara med i Splash och jag hoppas att jag vinner. Jag vet inte riktigt om jag kommer vinna, men jag är ganska snabb och smidig så jag tror att jag kan ta hjälp av det och ta mig ganska långt. Om jag skulle vinna så skulle jag nog, med de där 50 000 så skulle jag nog, jag vet inte riktigt vad jag skulle göra faktiskt. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Men nu är jag skittaggad så nu kör vi. Hej, jag heter Andrea Norman, är 24 år och kommer från Stockholm. Jag tror att jag är en stark konkurrent för att jag är ganska liten och smidig. Kan ju vara så att det är en nackdel också. Jag vet inte, är det stora hinder så kan det vara svårt för mig att liksom komma över dem. Men jag tänker ändå att det är både och. Jag jobbar som influencer och är hemma med mina 2 barn och min sambo. Jag tror att det här kommer bli mycket tuffare än vad jag någonsin har trott. Jag tror att mina största konkurrenter är typ alla. Helt ärligt alltså, jag tror att det här blir svårt för mig att kamma hem. Men jag lovar att jag ska göra mitt allra bästa. Vinner jag 50 000 kronor så ska jag dela dem med min kära sambo, mamma och pappa som har hjälpts åt tillsammans att ha hand om våra barn idag så att jag kan vara här. Hej, Josefin Ottosson heter jag, är 19 år gammal, bor i Stockholm. Jag håller på med sociala medier, bland annat YouTube och TikTok. Jag tror att jag kan ha en ganska stor chans i Splash, då jag är väldigt liten, jag är smidig, snabb. Men dock så har jag inte gymmat eller liksom tränat på ett bra tag, så jag vet inte. Men jag hoppas på det bästa, jag tror på mig själv. Sen 50 000 är ju väldigt mycket pengar. Och förhoppningsvis så ska jag försöka spara undan om jag nu skulle vinna. Annars köper jag nog motorcykel. Hej allesammans! Hej! Välkomna till Splash! Tack! Är ni nervösa? Lite. Ja.
Karaktärer? Ja. Yeah. Är du gjord för en hinderbana? Jag är gjord för det här. Jag kommer lösa det här kreativt. Och ja, men det kan behövas faktiskt. Under det är en bra plan. Ja, eller hur? Andrea, vad gör du om du vinner 50 000 kronor? Jag delar med min kära mamma och pappa och sambo som har varit barnvakt åt mina barn idag, så jag kan vara här. Åh, vad gulligt! Vlad, du har inte sovit. Jag har inte det, som vanligt. Hur kommer det att påverka din medverkan? Nej, jag tror det kommer gå ganska bra ändå. Jag menar, en och en halv timme mer än noll timmar. Så. Kommer du ta dig till semifinal? Ja, men det tror jag. Josefin, vem är din största konkurrent? Inte Vlad i alla fall. Tadros, ja. Du får lite blackouter. Eller ja, eller jag vet inte vad jag snackar om, jag ska vara ärlig, men ja. Men det är något positivt enligt dig? Nej, tydligen inte. Eller jag vet inte vad jag snackar om, jag ska vara helt ärlig. Blir svart? Ja, tydligen blir svart. Och då levererar du? Ja, men då är det bara att köra rakt in i kakan liksom. Eller hur? Ja, vi får se. Ja, vi får se. Theo, hur ska du ta dig igenom banan? Jag ska kämpa så mycket jag kan och bara vara bäst av alla här. Det låter så bra. Kommer du få användning av dance movesen? Jag vet inte, kanske. Kanske. Här har jag en liten skål med bollar med era namn på. Och därför att vi kommer dra startordningen. Det är ju inte så lyckosamt att börja först. För då kommer alla kunna se hur ni kör banan och lära sig av er. Så nu får ni hålla tummarna att det inte är ert namn vi drar. Antonia kommer blunda och bara köra. Är ni redo? Karaktärer! Efter karaktärer är det Vlad! Josefin! Ja! Sebastian! Det är bra! Eller, det är bra! Det är det alltså Andrea eller Tio som kommer få starta sist. Oj. Och för att visa att vi inte fuskar så står Andrea på den sista bollen. Karaktärer, du hänger med mig och Antonia, så ska du få lite grejer utav oss. Karaktärer, yep. Era program har ju en liten fördel. De andra kvartsfinalerna har ju kört på dagen i stekande sol. Mm. Här är lite solnedgång, lite svalare. Ja. Tror du en fördel? Säkert, 100%, men våra hjärnor är helt slut. Vi har väntat länge. Är det så? Ja. Ja, men, det är helt borta. Ja, det är jävligt solsting där uppe. Men du vet att du ska ta dig igenom banan? Nej, det är dit väl? Ja, det är dit. Kolla. Men du känner dig redo? Jag känner mig jätteredo. Men då kör vi lite så här pepp. Där var Pontus från Karaktärer iväg på halkbanan. Jävlar vilket tempo han håller redan från start. Och han hoppar över hindret in på isbanan. Här går det sikt, det går sack. Här måste man vara försiktig. För ramlar man så förlorar man ändå ganska mycket tid när man ställer sig upp. Han håller full fokus och över isbanan utan problem. In i vattenlandet. Han gör inte en Elvis utan han håller väldigt bra tempo genom första hindret. Här är det lätt att många ramlar, så det är verkligen hålla i sig. Men han ramlar nästan, men han har koll på läget, Pontus. Pontus känns som en person som verkligen kan ta sig långt i den här tävlingen. Det känns som att han är uthållig. Och där var han igenom vattenlandet och in i militärkrypningen. Och här är det som vanligt lätt att man fastnar med huvudet. Men helvete, vilket tempo han... Där fastnar han med hjälmen, men han löste det direkt. Det tog inte upp allt för mycket av hans tid. Vi är på 50 sekunder när han tar sig an borgen. Upp genom kryssen och han hoppar igenom hindren utan några problem. Han verkar inte vara trött. Här brukar ju folk vara helt slut. Han slänger sig igenom ringarna och pinnarna och allt vad det är. Det här verkar vara en väldigt stark kandidat för en finalplats redan nu, tycker jag. Han klättrar. Här hoppas jag att han försöker samla lite luft. Och han glider också rätt ner mot skum, såpa och de här bollarna. Nu blir stegen lite tyngre för honom. Han lyfter bollarna åt sidan, han går över, han går under och han håller återigen väldigt bra tempo här utav Pontus från Karaktärer. Han är trött nu, man hör det på han. Han tar sig över kryssen, för borgen är ett väldigt utmattande hinder. Och nu kommer han till wipeout-snurran. Här brukar ju folk verkligen jogga eller till och med gå när de har blivit trötta. Men han håller fullt tempo när han nu kommer in mot mountain. Och banans sista hinder, en 12 meter hög klättervägg som man ska ta sig upp för.
där vi nu strax passerar 2 minuter på klockan. Där var vi förbi 2 minuter på klockan och han klättrar, och han klättrar snabbt, Pontus. Det här är väldigt imponerande att se på. Han svajar lite, men han tar sig an, han tar sig an. Och det kommer bli en väldigt stark kandidat för en semifinalplats. Och potentiell finalplats till och med, skulle jag våga vilja gissa på, för Pontus. Nu är han snart uppe på toppen här. Där var han uppe. Nu ska han bara glida ner. Där glider han ner, och nu är det bara att lägga löpet in mot slutet. Klarar han det under 3 minuter? Ja, det gör han. Vi är klockan på 2.30. Nu är det bara att ta sista energin kvar. Och där var han i mål på 2 minuter och 34 sekunder. Vilket är en helt fantastisk tid. Väldigt bra jobbat, min fucking broder Pontus från Karaktärer. Vem fan är som dig? Det är en av tävlingens bästa tider. Det är så. 2 minuter och 34 sekunder. Det är helt sjukt. Så snabbt! Hur känns det? Vad mycket mer än vad jag trodde. Men broder, vad bra är det? Fan vad duktig du är alltså. Ja, vad bra du är. Vilken jävla tid alltså. Tackar. Fan vad grymt jobbat. Såja! Hej, vad sjukt du är! Åh, vad blöt du är! Oh my god! Oh my god! Hej, vad sjukt alltså! Yes! Jag vann! Eller, ja, nej. Du har inte vunnit än. Nej, jag har inte vunnit än. Jag får ju vara glad. Var det jobbigt eller? Jag lovar, ja. Var det jobbigt det du har gjort? Nej, det är inte, men det var definitivt jobbigt än vad jag trodde. Ja. Ja. Vi har sett att du har utfört några speciella andningsövningar här innan. Kan du berätta om dem? Har jag det? Ja, det har du. Jag trodde det var undercover. Har ni fått med det på kamera? Jag hoppas inte det. Kanske. Nej. Det är mina hemliga tekniker. Ja. Ja. Du tänker inte berätta om dem? Nej, men det är Wim Hof-metoden. Jag tycker alla borde göra det. Sök på det. Wim Hof-metoden. Okej. Okay. Grym kille. Wim Hof. Du har exakt där dödar de. Yeah. Precis. Nej, men man andas och så ökar man sin lungkapacitet. Så kan man... Så kan man springa snabbare. Jag vet inte. Jag hoppas du brukar öka konditionen. Nej, men jag fick en tittare bara. Vlad, du måste göra det här. Så jag bara, okej, nu kör vi. Ja, vad bra att du lyssnar på dina tittare. Det är klart. Ja. Det är klart. 3, 2, 1, och där var Vlad Reiser iväg. Vlad känns också som en person som borde klara den här banan relativt snabbt. Tar sig igenom halkbanan och han flyger över första hindret in på isbanan nu. Här är det väldigt lätt att halka och glida iväg. Man måste ju zigzacka runt tonerna. Men han svajar fram och tillbaka, men han tar sig fram. Han tar sig fram. Och där var han igenom isbanan. Dags för vattenlandet. Han klarar sig utanför väldigt snabbt över första hindret. Det är här också som vanligt att folk ramlar. Han är väldigt nära på att ramla, men han tar sig över. Han håller väldigt bra tempo, Vlad Reiser, måste jag säga. Upp över vattnet. Och där var han igenom vattenlandet när det nu kommer till militärkrypningen. Vi får hoppas att han inte har skjutit ut sig allt för hårt i de här första hindren. Det är lite lugnare tempo i militärkrypningen, men tillräckligt högt tempo för att han ska få en bra sluttid, tycker jag. När vi nu kommer till borgen, som är den största utmaningen enligt mig på den här banan. Han hoppar över, han går lite lugnt över kryssen, han tar stora stabila steg in genom ringarna, förbi korvarna nu. Jag döper hinder efter mat för att jag är en hungrig man. Han går rätt över istället för under. Jag vet inte om det blir tidspåslag på grund av det. Och nu genom den det, där det sticker piggar ut genom väggarna och man måste ta sig fram. Man ser en liten, jag tror han börjar bli lite trött nu. Men han kanske också bara samlar kraft här, för att det är lätt att trötta ut sig på det här hindret. Nu så slår han undan bollarna. Han verkar vara... Han håller väldigt bra tid än så länge, måste jag säga. Kommer han slå Pontus från karaktärers tid kan jag inte avgöra riktigt än. Han är strax ut genom borgen och ska göra sig redo för wipeout-snurran. Ofta här brukar jag bedöma hur trött man är. Och här joggar han fram. Och nu så tar han löpet. Och han blir nästan tacklad av wipeout-snurran, men han tar sig igenom. Nu gäller det för Vlad Reiser att hålla full fart in genom mountain. Och han kan sluta upp på bäst tid idag hittills. Det vill säga bättre än Pontus från karaktärer. Pontus karaktärer stannade på 2.34 om jag inte har fel. Då måste han klara mountain på ungefär 30 sekunder. Men nu är han iväg och han klättrar. Det är relativt snabba steg. Det är lätt här att man får mjölksyra och tappar, liksom att man tappar det. Men Vlad verkar inte ha några som helst problem med mountain heller. Och nu är det bara för han att slida ner och lägga löpet i slutspurten. Då kan han ha bäst tid idag hittills. Jag är väldigt imponerad av hans insats. Och vi ska se vad hans tid stannar på. Han stannar på 2 minuter och 28 sekunder.
vilket är en väldigt stark insats. Skå! Och han har bäst tid idag och en stark kandidat för resten av den här tävlingen. 2:29, du är i ledningen. Nej, precis. Ja! Yes! Du är 5 sekunder före karaktärer. Och jag kan säga, jag känner ju dig. Och jag kan säga, jag är så jävla chockad. Du har en av alltså alla kvartsfinalers bästa tider. Alltså, vilken stjärna. Jag bjuder på pizza ikväll. Jag har inte vunnit den, jag ska. Bra kört! Ja, det är grymt, det gick ju skitfort! Handlingstekniken! Fan hit, man! Ja, du vann då på den. Aj, det gick skitbra! Tack! Du fick bättre än mig, fortfarande fräsch! Fortfarande fräsch! Bra! Kom igen. Aldrig fräsch än dig! Nej, men allvarligt! Där inne! Den tar mer vad man tror! Ja, det är bra! Jättejobbig! Det var riktigt jobbigt! Josefin, du har svåra tider att slå. Mm-hmm. Både Vlad och karaktärer slås in under 3 minuter. Ja. Hur ska du slå detta? Ja, springa snabbare. Bra svar! Ja. Har du någon taktik för banan eller bara snabbt? Nej, ingen alls. Bara skynda mig. Och nu har Josefin Ottosson tagit sig an halkbanan. Hon tar små stabila steg genom banan, vilket har visat sig vara en ganska bra taktik för att inte skada sig. Jag tror att så här, ska man ha rekordtid på den här banan så får man inte vara rädd för att faktiskt skada sig. Utan man måste bara släppa allt och lägga plattan i mattan. Men där var hon igenom halkbanan och nu in på isbanan då. Hon tar lugna, stabila steg. Det är bra tempo för att vara halkbanan. Och där ramlar hon! Men det är bara upp och hoppa. Oj, hon ser ledsen ut. Men det är okej. Okay. Hon är tillbaka på fötter igen. Och där har hon nu passerat isbanan. När hon nu tar sig an vattenlandet. Och här är det ju lätt att man gör misstag. Men hon har taktiken på plats. Rätt över med hjälp av repen i första hindret. Slida ner. Och här gäller det att hon inte ramlar nu på sidan. Vilket är lätt att... Oh, det är nära, men hon håller i sig och drar sig fram. Vilken krigare, Josefin Ottosson. Och hon tar sig över och snart är hon igenom vattenlandet. Fy fan! Fy fan, säger hon, och jag hör henne. Det här är inte lätt. Jag tror att det är alla som gör det här blir chockade över hur faktiskt jobbigt det är. Men 1 minut och 10 sekunder när hon ska ta sig an militärkrypningen. Och här får vi se då, här tar hon lugna steg. Hon verkar inte ha... jättebråttom, jag tror hon samlar. Nej, hon har fastnat och det är hon är svårt för att komma loss. Man får vara försiktig när, om man väl fastnar också, att inte drabbas av panik. Man är ju väldigt stressad för att man tävlar ju faktiskt mot klockan. Men där var hon igenom militärkrypningen på 1:30 och nu är hon trött. Där får hon till lite jogging där hon nu ska ta sig an borgen. Och man vill inte ta sig an borgen om man är dödstrött, det ser gudarna veta. Så hon tar djupa andetag mellan hindren. Oj, där ramlade hon. Där blev påslag tror jag för att hon gick från sidan. In genom ringar och genom pinnar för att fortsätta ta sig an borgen. Tunga andetag just nu från Josefin Ottosson. Det är tufft nu för henne, men hon kämpar på. Du är en tapper krigare, Josefin, det ska du ha. Det känns som att hon har slutat tävla mot klockan och nu tävlar för att ta sig igenom. Vilket är en bragd i sig, det ska hon ha. Men det är inte de snabbaste stegen jag sett på den här banan, om jag säger så. Här går hon lugnt och fint förbi bollarna. Nu ska hon ta sig upp och under i pinnarna eller korvarna eller vad vi nu vill kalla dem. Hon frågar om det finns något tröstpris. Vilket där kan vara en väldigt tydlig indikation på att hon har tyvärr gett upp tävlingen. Tuff, tunga andetag nu från Josefin Ottosson. Det här är det jobbigaste hon har gjort, säger hon. Och nu går hon lugnt och fint mot wipeout-snurran. Med relativt bestämda stegen då. Hon duckar. Hon springer fram. Hon är nära på att bli tacklad.
utav Wipeout-snurran. Ah, nu är det bara det sista kvar. Det är en väldigt tapper insats här utav Josefin Ottosson, måste jag säga. Nu är det dags för klätterväggen. Klockan står på 4 minuter. Hon har inte bråttom här heller, utan nu handlar det bara om att ta sig igenom banan. Bara det sista kvar, och sen har hon faktiskt klarat det. Och hon verkar kunna hinna klara det på under 5 minuter. Vilket är en väldigt bra tid ändå, måste jag säga. Nu är det bara att samla de sista krafterna. Här joggar hon i slutet. Och hon klarar det på 4 minuter och 58 sekunder. En väldigt stark stark insats utav Josefin Ottosson. Du är grym, bra jobbat. Bra. Det var så grymt. Jag är så glad att jag... Du är i mål! Hur jobbigt var det här? Jätte. 4.58 och ett litet tillägg för att du missat in det här. Ja! Så 5.01. Bra jobbat! Bra jobbat! Snäggt och duktig! Okej, vad fick du till? 5.01. Det är svinbra. Ja. Det är bättre än 502. Exakt. Och nu är det Tadra som tävlar. Vad tror ni? Kommer han ta någon till er, grabbar? Jag hoppas inte det. Jag hejar inte på honom. Tadra. Yes. Det är 2 tider du måste tänka på nu. Okej. Okay. Ska du slå Vlad, ja, så måste du komma innan 2.29. Okej. Okay. Karaktärer. Så måste du komma innan 2.34. Okej, 2.29. 2.29 ska jag hålla koll på. Ja, men det är klart du ska satsa på toppen. Ja, jajamän. Och du måste nästan slå någon av dem för en chans att gå vidare. Ja, för det är fortfarande Theo och Andrea kvar. Ja, men såklart, såklart. Vad är taktiken? Är det blackout? Nej, taktiken är att köra bara. Bra. Det är inte bara att köra. KBK, kör bara, kör. Eller hur? KBK. Då peppar vi ihop den då. Kom igen, kör bra. Kom igen då. Och nu är Tadros iväg på banan. Tadros känns också som en person som borde kunna klara den här banan med ganska högt tempo. Han klarar sig genom halkbanan på under 10 sekunder, runt 10 sekunder in på isbanan. Zigzackar sig fram. Väldigt bra taktik och tar hjälp av konerna i banan. Här går det lite saktare föran, men det är safety first antar jag. När han nu där var han förbi och nu in på vattenlandet. Han bara slänger sig över hindren här, Tadros. Håller han det här tempot så borde det väldigt gott för en semifinalplats för honom. Han klättrar över. Och så kommer vi till sista vattendelen. Stabila, snabba steg. När vi nu kommer till militärkrypningen och klockan står på 42 sekunder. Väldigt bra tempo i militär. Det är den snabbaste militärkrypningen jag har sett hittills. När han nu tar sig an borgen. Och så länge han gör allting rätt här nu så kommer han hålla en väldigt hög tid. Väldigt snabb tid framförallt på den här tävlingen. Där var han förbi hindren i början utav borgen. Han vill bara ta stora stabila steg genom peggarna. Man hör på honom att det är ganska tunga andetag nu. Men Tadros är en ung man i sina bästa år, så det här borde inte vara ett problem för honom. Han glider ner. Och här armbågar han sig fram. Jocke och Antonia guidar honom för att förklara hur han ska ta sig an hindren. Det är tunga andetag från Tadros här nu. När han tar sig ur borgen. Nu springer han rätt igenom istället för att gå över hindren. Och då tror jag att det blir påslag. Då går han tillbaka. Det här kan straffa sig dyrt för Tadros när han säger F-ordet. Du har inte tid med det här. Ja, du har inte tid med det här, Tadros. Det stämmer. Men du får hålla jävligt högt tempo här på slutspurten nu för att hinna in i samma tempo som Pontus och Vlad.
Nu kommer han mot mountain. Klockan står på 2:10. Han måste göra den här på runt 20-30 sekunder för att vara snabbast idag. Och det kommer förmodligen inte att hända, för att den är pass så pass tuff. Och han är väldigt trött, hör man. Men han kommer fortfarande komma in på en väldigt stark tid. Det råder inget tvivel om. Men förmodligen på en tredje plats för dagens deltävling, om jag får gissa själv. Och där var han över mountain. Och nu glider han ner. Och förhoppning, där är klockan så på 2:40. Så han kommer ju komma in under 3 minuter garanterat. Det är bara upp och hoppa för slutspurten nu. Oj, där rabblade han. Och där var han i mål på 2:53. En stark insats. Han hade lite otur i borgen och det kostade honom lite tid. Men han är hack i häl på de andra två killarna som har sprungit väldigt snabbt idag. 2:53. Men du tappar ju ett antal sekunder. Jag missar krysset. Ja, du kunde ha sprungit vidare och tagit tidspålägg. Ja. Men du var ärlig. Ärlig man. Ja. Men just nu, om ingen slår din tid, så är det ju semifinal. Okej. Okay. Så det bara hålla alla tummar nu. Vi ska gå och ta nästa tävlande, Theos. Kom igen, Theos! Nej, du ska heja på dig själv. Men han är kung alltså. Men tar han dig så åker du ut. Jag vill ha kexchoklad. Ja, men det löser vi. Vi löser det. Oh my god. Du får träffa de andra deltagarna. Grymt jobbat, Sebbe. Fan, oh my god. Vad fick du i, bror? Vad blev det? 2:50 något. Ja, okej. 2:50. Ja, det var det. Det var det. Det var kralligt. Jag är nöjd. Theos. Yes. Har du lika mycket problem med mygg som Antonija här? Ja, faktiskt. Alltså, det gör ont. Men du är sönderbitad. Det gör ont. Ja. Ja. Du har en bra position att starta. Du vet vad som gäller. Yes. Det är 3 tider du ska sikta in dig på. Det är Vlad, Tadros och karaktärer. Mm. Och de tiderna är 2:29, 2:34 eller 2:53. Mm. Försök slå alla om du kan. Ja. Jag fixar det! Ja, det fixar du. Ja. Vad är din taktik då? Bara kötta genom hela banan. Helt rätt. Du har ju sagt att du har bra konditioner, upp till bevis. Ja, absolut. Vi kör en sån här. Kom igen nu. Och Theos var på väg nu. Theos är ju också väldigt ung och frisk. Så att det känns som att han borde kunna hålla väldigt snabbtempo under 10 sekunder på halkbanan. När han nu kommer in på isbanan. Han zigzackar väldigt fint. Väldigt fint, Theos. När han tar sig an isbanan. Och där var han igenom och in mot vattenlandet. Jävlar! Han tog ett steg rätt över första hindret. Jag har aldrig sett på maken. Och han klättrar igenom vattenlandet utan några som helst problem. Han bara flyger igenom hindren här, Theo. Så han är igenom vattenlandet på 35 sekunder. Och det här, mina damer och herrar, är en kandidat att ha sina ögon på. Han kryper fram genom militärkrypningen. Och är igenom på 46 sekunder när han tar sig an borgen. Det kan också vara så att man har skjutit ut sig lite för tidigt. Det här har vi sett flera gånger förut i den här tävlingen. Men än så länge verkar han hålla fullt tempo när han klättrar över, under och igenom hindren i borgen. Och där slår klockan på 1 minut. Det är väldigt stabila steg från Theos här när han springer igenom banorna. Han klättrar, han hoppar. Han verkar inte ens vara trött, om jag ska vara ärlig. Vilket är väldigt fascinerande att se. Nu så är han snart igenom borgen. Han armbågar de här bollarna. Han ramlar till, men det är bara upp och hoppa igen. Han ramlade kanske in i hindret till och med. Det kanske var meningen, jag vet inte. Men in och upp, under och över, under och över, under och över, som det krävs för den här delen av banan. Nu börjar han bli trött, det hör man på. Men han håller en väldigt stark tid. Upp och hoppa nu, Theos. Du har väldigt bra tid än så länge. Och där så var han igenom borgen. Han verkar vara helt slut så här. Men han är på 1:40. Så om han kan samla krafterna och verkligen hålla högt tempo på slutet här nu, så går han mot den bäst tid idag. Där var han igenom wipeout-snurran när det nu är dags för mountain. Och här måste han öka tempot för att kunna hålla sig till en semifinalplats. Men han verkar ta sin tid. Där slog klockan över på 2 minuter. Jag tror Vlad hade väl 2:29 och Pontus hade 2:30 någonting. Han är väl ungefär i samma tid som Tadros här nu. Vilket är synd, för att han hade ett väldigt, väldigt starkt start. Men det kan också bli en bestraffning om man inte är försiktig.
Men han klättrar med stabila steg upp för mountain. Ett steg i taget, ett steg i taget, ett steg i taget, ett steg i taget, ett steg i taget. Och där var han i toppen. Och jag tror att han kommer sluta på en bättre tid än Sebastian Tadros, men inte en bättre tid än Pontus och Vlad, vilket sätter honom på en tredje plats. Man får hoppas att han tar i det sista sina krafter nu för att komma i mål. Upp och hoppa nu, Theos! Och Theos går i mål på två... Och han ramlar också till här. 2:49, vilket är en väldigt stark tid. Väldigt bra jobbat, Theos. Det bästa jag gjort i mitt liv. Det var bästa du gjort. Eller värsta du gjort. Värsta. Och bästa. Du var så duktig. 2:49. Yes. Vilken tid! Du tog Tadros, vilket betyder att du har en tredje plats. Om Andrea inte slår dig så är du i semifinal. Riktigt jävla bra jobbat. Verkligen, vilken stjärna du är. Som du har kämpat. Jag kommer simma till. Din semifinalplats hänger på Andreas som står där borta vid startfållan. Vi kommer gå bort och starta henne, så får vi hålla tummarna för att det är din tid håller. Andrea, ja. Du är sist ut. Ja. Och du måste slå Theos tid på 2:49 om du ska ta det vidare. Ja. Hur känns det? Det känns inte så bra med tanke på att ingen tjej har sprungit på så snabbt. Så att, då får du vara den första. Ja, jag ska se till. Du har chansen att bevisa det här. Bevisa motsatsen. Ja, jag ska göra mitt bästa såklart. Hur har du tänkt att klara banan på bästa sätt? Jag har bara tänkt... Innan så hade jag tekniken att fan, jag kanske inte ska dra ut mig så snabbt. Men nu tänker jag bara, jag köttar igenom. Vila kan jag göra sen. Helt rätt. Och där var Andrea iväg och hon håller... Oj, hon ramlar till! I halvbanan. Man måste vara försiktig här. Att man, ibland vill man lite för mycket och det kan straffa sig. Men hon tar sig igenom halvbanan på ungefär 11-12 sekunder. Vilket är väldigt starkt. Hon får vara försiktig så hon inte halkar på isbanan nu. För den är ju faktiskt halare än halvbanan. Om man halkar på halvbanan. Oj, där var hon nära på halka. Men hon klarar sig. Hon står fortfarande på fötterna. Lugnt och fint. Ta det försiktigt. Och där var hon igenom isbanan när hon nu kommer in mot vattenlandet. Hon springer rätt in i vattenlandet, vilket var en ny teknik. Hittar hålen i repen, glider ner. Hon är, säger fy fan och nej. Hon tror, där är hon nära på att ramla i vattnet, men håller kvar sig. Vilken krigare. Nej, för fan, säger hon gång på gång. Nu vet jag inte riktigt. Nej, hon fortsätter. Fy fan, säger nej och för fan. Men det, hon håller bra tempo. Hon är genom vattenlandet på 53 sekunder. Går nu in i militärkrypningen. Här fastnar hon till, men hon fortsätter. Vi kan förmodligen förvänta oss ett x antal nej och fy fan några gånger till under den här rundan, känns det som. Där var hon igenom militärkrypningen. Hon verkar väldigt trött redan när hon ska ta sig an borgen. Och i borgen måste man ju tyvärr ha väldigt mycket kraft. Men vi hejar på dig, Andrea Norman. Hur klarar du det så jävla fort? Nej, men alltså hörni. Det här är det sjukaste jag varit med om. Det här är det sjukaste hon har varit med om, säger hon. Vilket är fullt, vilket jag förstår. När hon nu klättrar i borgen. Och där glider hon ner i mitten av borgen och ska nu armbåga de här hängande bollarna i såpa. Under! Här får hon hjälp av Jocke och Antonia som förklarar att hon ska gå under de här pinnarna. Nej, men alltså fattar du slut, jävlar! Nej, men alltså...
Hörru, jag håller på att dö. De håller på att dö, säger hon. Det är väl lite att ta i kanske, men jag hör dig. När det nu är dags för wipeout-snurran. Här måste hon stanna till för att samla energi. Känns som att hon inte riktigt vill vara med längre, stackar. Men lägg plattan i mattan nu och där... Oj, hon slänger sig igenom och hon klarar det. Och nu är det bara Mountain kvar på 3 minuter ändå. Det är fortfarande väldigt bra tid, måste jag säga. När hon tar sig an Mountain. Nu är det bara 12 meter klättervägg kvar. Och titta bak och se, ska jag verkligen göra det här? Det känns som att hon har tyvärr gett upp hoppet lite. Men vi tror på dig, Andrea Norman, du fixar det här. Och klättrar upp i bra tempo ändå, tycker jag. Ska aldrig underskatta sig själv. Och där var hon i toppen utav mountain. Nu ska hon bara glida ner strax. Och sen så är hon också i mål. Vi får se vad hennes tid landar på. Nu glider hon ner. Och snart är hon ju faktiskt i mål. Nu är det bara det sista kvar här. Jag kommer fan. Där var hon på fötterna. Det är tunga steg mot slutet. Hon ramlar till. Men hon kommer i mål på 4 minuter och 26 sekunder. En väldigt stark insats utav Andrea Norman. Och då landar vi på ett slutresultat på första plats. Vlad Reiser på 2 minuter och 26 sekunder. Andra plats Pontus från Karaktärer på 2 minuter och 34 sekunder. Tredje plats har vi Theos på 2 minuter och 49 sekunder. Fjärde plats har vi Hacke Häl, Sebastian Tadros på 2 minuter och 53 sekunder. På femte plats Andrea Norman på 4 minuter och 25 sekunder. Och sist men inte minst Josefin Ottosson på 5 minuter och 1 sekund. Väldigt, väldigt bra jobbat! Jag sitter hemma och säger så här: jag hade gjort så jävla mycket bättre. Han bara, åh tjena. Jag är fan på att dö efter tredje hindret. Det är inte så lätt som det ser ut. 04:25, så du slog Josefin. Bra jobbat! Theos har ju gått vidare, men han mår inget vidare. Han har tagit ut sig fullständigt. Men vi har någon applåd, han har gått vidare. Sen har vi Karaktärer på en andra plats. Och jag måste ändå säga chockad, även om jag vet att du har ett psyk av stål. Ja. Första plats, Vlad! Bra, bra jobbat! Så nu kommer vi träffa er igen i semifinalerna. Och ni där hemma som har tittat, fan vilka kvartsfinaler. Så nu väntar ännu tuffare semifinaler och kanske en överraskning från dig och mig. Vi ska gå iväg och snacka lite mer tittare, men grattis till er! Grattis, har ni bra jobbat! Ja, man kan säga att det var i sista sekund. Mm. Nu börjar det bli mörkt här och vi är färdiga med våra kvartsfinaler. Mm. Nu vet vi våra semifinalister. Alltså, de har varit så duktiga! Och jag är så taggad på semifinalerna. Jag med! Men som sagt var, det vore inte splash om det inte vore en twist. Vi har en twist! Vi kommer alltså att ge ut ett wildcard till varsin deltagare vi tycker förtjänar en ny chans. Ska jag börja? Kör! Mitt val är ganska enkelt. Det blir Sebastian Tadros på grund av att hans tid är så pass bra att i ett annat program så har han till och med kunnat vinna. Alltså, då måste man få en ny chans. Verkligen, jag håller med. Mitt val är Ida Asprud. Jag tycker att eftersom att hon var den allra första deltagaren så hade hon inga knep alls. Jag tycker inte hon fick en ärlig chans. Nej, de andra visste att man kunde fastna med hjälmen. Hon hade ingen aning, satt fast. Hon visste inte att man kunde ge allt i början. Jag kommer ihåg att hon trippade lite fram. Ja. Så det är också ett bra val. Ja, det tycker jag. Yes! Glöm inte att tumma upp och tagga för semifinalerna. Vem tror ni tar hem detta? Mm. Och som sagt var, det kommer inte bara att vara fysisk semifinalen, utan nu kommer vi svänga om och allting. Så alla killar med topptider, det här kan vända. Jajamän, verkligen. Allt kan hända i Splash och vi syns i semifinalerna. Ha det bäst alla! Bye bye!